och välkomna till Sveriges motorcyklisters nyhetssändning vecka 50. Det är en händelserik vecka. Generalsekreterare Jesper Christensen har suttit i ett möte med olika aktörer och diskuterat nollvisionen och hur vi kan uppnå målen i den. Bland annat så har han visat vår MC-vision som har fått stor positiv respons globalt sett. Ni kan läsa den på vår hemsida. Apropå internationellt. Den globala organisationen FIMS, kommission för trafiksäkerhet, där Jesper Christensen är chef, har just nu ett möte i Genève. Där diskuteras en trafiksäkerhetskampanj som ska komma ut i form av en film. Så har du tips och idéer på hur vi kan nå ut med ett trafiksäkerhetsbudskap lika bra i Sverige, USA som i Indonesien? Hör av dig till oss på SMC. Vi är tacksamma för tips. SMC består av lite drygt 70 000 medlemmar. Och vi jobbar för alla motorcyklister. Vi är därför alltid intresserade av att veta vad ni tycker. Vi har därför startat en medlemspanel som ska svara på frågor. Och via mejl har vi fått in svar från 5 000 motorcyklister hittills. Engagemang från många människor, det är viktigt för oss och det är en viktig styrka i vårt politiska arbete. På vår hemsida har vi därför ett formulär där vi efterlyser åsikter från er motorcyklister. De här kommer vi att sammanställa och ta med oss till myndigheter och beslutsfattare. Så fyll gärna i dina åsikter vad som är viktigt för trafiksäkerheten för oss motorcyklister. SNC Schools datum för storbanekurser är spikade. Ta fram din kalender, klicka in på SNC Schools sida på vår webb och kryssa för intressanta datum. Bokningen öppnar under vintern. Den här veckan skickas aviseringen om medlemsavgifterna för 2016 ut. Det här innebär ett högt tryck på telefonerna på kansliet. För ett tips för att slippa sitta i telefonkö är att klicka in det på mitt konto på vår hemsida. Där kan du till exempel ändra adress eller fylla i dina e-postuppgifter. Det är december månad, men det är ovanligt varmt för säsongen. Och många motorcyklister är fortfarande ute på vägarna. En hård kille, Veijo Saarela från Boden, han anser att hans hemtrakter är perfekt för hårdkörning. Så vi avslutar veckans nyhetssändning med ett litet titt på Veijo när han är ute och sladdar med sin Yamaha R1 på isiga vägar. Tack, hej!